God morgon! Klockan är alldeles strax 7. Jag har varit uppe sen 6:30 och jag har ätit frukost. Jag har inte druckit kaffe riktigt än. Men jag måste sortera min tvätt nu. Det är söndag. Det är söndag. Söndag morgon. Det är kolsvart ute. Men ja. Jag får väl äta frukost 2 gånger idag. På grund av tidig uppstigning. Jag ska sortera tvätten som sagt. Och sen ska jag gå ner och köra 2 maskiner tvätt. Och jag har så mycket tvätt idag. Så att det är faktiskt riktigt skönt att börja tidigt. Så det är riktigt nice. Jag har redan tittat på julkalendarna. Det var kaffet som fattas. Men det får vi vänta. Vi ses lite senare. Så. Då var klockan 8:55. Och jag åt ju frukost 6:30. Så jag skulle vilja ha någonting mer. Jag tänkte faktiskt brieost och pepparkakor och en lussebulle. Alltså det tänkte jag faktiskt. Jag har inte ätit någonting sen. Jag tänkte liksom, jag sätter mig i soffan. Och väntar in tvätten för jag har klockan på den andra telefonen, Samsungen. Och vad heter det? Kan jag redigera lugn och ro på denna under tiden jag väntar på tvätten. Så det är så perfekt. Jag har lite problem med min mage. Mina tvättnycklar som skramlar. Så det var väl att jag skulle ha ut. Det var väl brieosten. Ja. Och pepparkakorna är framme och lussebullen är framme. Så den ska bara mickas bara ett par sekunder. Så är det perfekt. Och nu ska jag lägga ut och titta på film. Och bara njuta. God kväll. Jag måste ju duscha. Från det ena till det andra. Herregud. Jag ska faktiskt duscha. Klockan är 7. Jag ska faktiskt ta mig en dusch nu. Efter jag har avslutat här. Alltså allvarligt. För jag har hämtat tvätten. Och jag steg ju upp 6:30 i morse. Så jag har varit uppe några timmar. Jag har inte sovit någonting överhuvudtaget under dagen. Jag har redigerat. Jag har lagt ut. Jag har redigerat. Jag har lagt ut. Jag har 3 videos kvar. Fredag, lördag och idag. Men jag orkar inte mer just nu. Jag ska som sagt ta en dusch nu. På grund av mitt hår att det ska själv torka så mycket som möjligt under kvällen. Sen ska jag ta mitt kaffe. Jag har åt till lunch. Jag åt frukost igen när vi är 9. Frukost. En lussekatt och några stycken utav pepparkakor med brieost. Den kan jag lägga upp här. Och sen åt jag lunch. Och det blev 4 mackor. Grova mackor med leverkorv med. Men gud, så stilla. Sån där. Amen. Nu måste jag gå in i kylen. Rödbetssallad ovanpå. Den kan jag också lägga här någonstans. Här uppe. Och sen åt jag snitzel med pommes. Och det tog jag inte foto på. Så det kan jag inte lägga upp här. Det går inte. Men sist jag filmade så kommer jag ihåg att jag sa att jag hade lite problem med magen. När jag klickar bort det och var färdig, färdig video precis då. Vi var direkt in på toa. Det var helt sinnessjukt. Men det har inte hänt något. Jag har bara chillat idag och tvättat och redigerat. Så jag har gjort grejer ändå tycker jag. För det tar ju ändå sin tid att liksom redigera och så här. Så absolut. Jag gör ju detta gratis. Jag får ju inte en krona för det här. Överlag. Och ja nej. Jag skulle vilja tjäna på det. Men jag känner att det inte är lönt. För att jag måste skatta på de pengarna. Så det är inte lönt att ha för liten kanal. För att det ska löna sig liksom.
Annars hade jag kunnat köpa mig en sovplatta redan imorgon. Nej, kanske faktiskt. Vi ändå fan varit på YouTube nu i snart i 3 år. Så liksom, gud. Det händer inte mer nu. Så jag avslutar faktiskt. Jag ska chilla och titta på YouTube. Duscha. Ja. Jag har tvättat. Jag har hämtat tvätten. Den är här uppe. Ja. Nej, har inte hänt mer. Nej. Kommer inte hända mer heller. Oh my god. Jag har inte tränat någonting idag heller. På grund av redigeringen. För den tar sån tid. Och jag använder ju telefonen när jag tränar också. För jag tittar ju på YouTube. Så att jag hade inte kunnat göra det där. Alltså ladda upp samtidigt. Det hade liksom inte gått. Det är lite tråkigt det där faktiskt. Men. Året är inte slut riktigt än, så jag hinner träna lite till på detta året. Jag gör faktiskt det, och jag vill börja träna igen efter min paus nu. Och jag behövde nu denna pausen för att komma tillbaka igen. Och denna pausen har varit i 2 veckor, så jag kan inte säga att jag har tappat greppet om det, för jag har pratat om det hela tiden. Det är en sak att prata om än att göra det. Jag fattar det. Men jag har det i tanken. Nu har jag liksom inte skiter inte i det liksom. Det finns kvar i mitt liv och jag vill ha det kvar i mitt liv, för jag mår mycket bättre utav att träna. Men förkylningen har fan stoppat mig totalt. Så. Men i alla fall. Så nu händer det liksom inte mer idag. Så vi ses imorgon som vanligt. Så får ni ha en skön kväll.